Hallå, hallå! Lukas här. Och välkomna till ett nytt avsnitt av Let's Play Lekani. Och jävlar, det här bygget är klart. Det här är Karlatornet i Minecraft 1-1 skala. Oho, det har tagit ett tag att bygga. Det är inte bara ett skal, utan det finns också 60 stycken våningar som alla är kompletta och så här. Så det är det är definitivt ett rejält bygge. Så vad är det för något, kan man ju börja med att fråga sig kanske. För om man inte är medveten om det, så verkar ju detta inte jättestor sens. Karlatornet är ett hus i Göteborg, eller en skyskrapa som håller på att byggas i Göteborg snarare. Och det är den högsta byggnaden i Norden, och den har en sån här ganska häftig snurr halvvägs upp där väggarna lite byter plats. Så den ljusa väggen delar sig på mitten och går över till de andra två sidorna, medan den mörka väggen försvinner bort på ena sidan och växer fram på motsvarande sida då. Om ni inte redan vet om det, om detta, alltså om ni typ kommer till min kanal för första gången nu, så kan jag också nämna att på Lekani, den här servern, så är ju allt survival. Så jag har ju faktiskt samlat de här blocken också. Det är inte bara en world edit plonk att sätta ut riktigt. Men kanske nog om skrytandet nu. Vad mer tänkte jag göra i detta avsnittet? Jo, det är ju så att jag inte är den enda som spelar på Lekani, utan det finns några fler spelare som har visat intresse av att köpa våningar i Karlatornet. Så jag tänkte att det hade varit ganska roligt att sälja lite våningar. Och då har jag tänkt som så att det make ju sense att våningar blir dyrare ju högre upp de är, för man får finare utsikt. Och jag tror att det är så det funkar i det riktiga Karlatornet. Och ett väldigt smart sätt att göra det på, det är att säga att varje våning kostar lika många diamantblock som våningen är antal hög. Eller vad säger man? Alltså våningens nummer, så många diamantblock kostar det för den våningen. Så de första två våningarna är bara entré. Men sen har vi då 3 diamantblock, 4 diamantblock, 5 diamantblock. Och i slutet då, 58 diamantblock, 59 diamantblock. Och den 60:e våningen är lite annorlunda. För den det är ju penthouset då, va? Så där har vi faktiskt kört en auktion. Så istället för 60 diamantblock så auktionerades den här våningen ut för 66 diamantblock till Paolo. Så han har redan köpt den här våningen, men alla andra våningar är... Eller han har inte egentligen betalat ännu, så han har snarare paxat den här våningen. men alla andra våningar är till salu just nu. Det här är lite roligt också. Om ni inte har varit inne på mina streams och sett hur mycket jag har nördat mig in i den här hissen. Det känns som att jag har berättat detta 1000 gånger redan. För varje gång någon frågar om hissen så tycker jag det är jättekul att berätta om den. Men hissen är en minecart rail. Och det är faktiskt snabbare än om man skulle göra en flygmaskinbaserad hiss eller liknande med pistons och liknande. Men då vill jag ju också kunna komma till vilken våning som helst. Det är inte bara att den ska kunna gå upp och ner, utan den ska kunna stanna på en viss våning. Så jag gjorde en binär signal som färdas upp genom hela hisschaktet 246 block upp. Och så kan man... Så på varje våning är det en binär avkodare. Så här på våning 2 så har vi ju då 1-0 som är 2. Eller 0-0-0-0-0-1-0 om man ska vara sån. Och här har vi 0-0-0-0-0-1-1 som är 3 binärt. Och på nästa, om ni kan binärt, så förstår ni att här blir det då 0-0-0-0-1-0-0 som är 4 binärt. Och så fortsätter den upp så hela vägen. Och på så sätt så kan jag skriva in ett tal här. Till exempel om vi vill till våning 16 så gör vi bara så där. Och om vi vill till våning 24 så skriver vi så. För 16 plus 8 är 24 till exempel. Och om vi vill till våning 32 eller 34, 35
Så kan vi göra det. Och om vi då tar en minecart och åker här. Här är våning 35, allegedly. Om jag inte har gjort fel. Och då är vi en bit upp i den här skruven också. Så det är lite ballt. Så här är inte väggarna helt raka längre. Och så kan man kolla ut. Jag har lyckats få shaders och distant horizons att funka tillsammans. Det är inte lika bra som att köra med dem ett och ett. Men det ser lite roligare ut. Alltså från den här höjden så är det så otroligt tråkigt om man inte har distant horizons. För då hade världen slutat här. Men nu kan man faktiskt se en bit till. Men det är också väldigt trevligt med shaders. Så vi får se. Det är gränsfall att jag har acceptable FPS när jag kör bägge de modden samtidigt. Och sen då, hissen är också gjord så att om någon nu skulle åka ner uppifrån så hade den ju fastnat här. Men vi har den här som aktiverar dem. Så, och det har vi på varje våning. Så oavsett vilken våning hissen är inställd på så kommer en som kommer ovanifrån kunna åka hela vägen ner. Lite smidigt sådär bara. Men det är väl egentligen allting om själva byggnaden. Om ni vill se den riktiga byggnaden så är det Särnäcke som bygger den. Det är bara att googla Karlatornet i Göteborg på Google Bilder. Eller bara Karlatornet, I guess. Det riktiga Karlatornet stavas K-A-R-L-A-tornet. Som Karlavagnen liksom. Karlatornet, Karlavagnen. Men jag stavar detta tornet med C. För jag heter ju Karl och det är jag som har byggt det. Så detta är inte Karlatornet utan det är Karlatornet. Om man säger så. Men det är en mindre detalj. Och det kanske skyddar mig lite från copyright infringement och sånt där också. Om Särnäcke blir sura på att jag har byggt en replika av deras hus i Minecraft. Men ja, de verkar fine med det än så länge i alla fall. Och ja, det var väl egentligen allting om själva huset i sig. Och då är det väl bara att sälja lite våningar i resten av avsnittet. Let's go! Aj, jävlar. Ja, hej! Ja, så i de här böckerna kan man läsa lite regler. Det är samma bok alla tre också, så det är inte att du behöver läsa alla riktigt. Ja. Det är så lite mysigt när Sixten har sin mic på, för det låter som att man har en sån här radio stående i hörnet av rummet och bara så är det på någon sån här kasskanal. Det blir väldigt så här vibigt. Det ser som om man är hos Bildhasse. Jag har en våning som har massa skiljer. Jag är inte säker på att det finns några. Jag hoppas att det inte finns några. Men våning 3 låter ju ganska smidigt. Yes. Hör du mig? Nej, det ser ut som att du är disconnected va? Aj, aj, aj. Jag tror jag inte har fel här på andra våningen. Wait, what? Den här ser ju ett block i den här. Och right. Lampan. Men på den här borta så sitter den två block in. Oh, okej. Okay. Jag tyckte jag såg det skriva, men jag var inte säker. Ja, det är fel, definitivt.
våningarna Paul köpte det dyraste. Ja, det är helt klart det dyraste jag någonsin sålt i Minecraft. Över en stack diamantblock är helt galet egentligen. Ja. Ah, nice. Ska jag visa dig till din nya bostad? Ja. Har du minecart? Annars kan du hoppa i den. Ja, jag lär nog av med den. Men det... Så jag bara springer efter honom. Jajamän, det är ju faktiskt så att du kan bara gå upp i trapphuset. Ja, jag är ju därför jag vill ha det. Och så ska jag åka hela dem. Ja, så jag kan också säga att Paolo har ju en YouTube-kanal. Så, som ni kan hitta i description om ni är intresserade av att se vad han gör. Han har gjort någon video från The Canyon så länge. Herregud. Det där borde vara rätt, va? 48... Nej, vänta. Så där ska det vara. 60, ja. Penthouset är också byggt... Eller så här, om man slår in en våning som inte finns, till exempel våning 64, så kommer man till penthouset. Eller till den översta våningen, helt enkelt. Så egentligen behöver man inte vara jättenoggrann när man slår in det där. Men det kan vara roligt att bara göra det för skojs skull ändå. Den här utsikten alltså. Ja, har du Distant Horizons? Nej, inte nu samtidigt. Jag ser inte jättelångt. Right. Ja, för alltså, jag ser ju... Ja, dels ser jag ju bort till Alpstaden, men sen ser jag typ dubbelt så långt till. Det är helt galet. Ja. Åh nej, här är faktiskt... Ja. Kuken. Attans. Och jag kan ju också fixa dörren åt honom. Nu när jag ändå hade lite... Lite... Sådana grejer. Ja, jag tror jag kollar på varenda skriv. Ja, fy fan. Ja, det har varit ett jävla projekt alltså. Ja. Och det här ska vi faktiskt kopiera. Har vi oss på samma ställe då? Han är den dyraste, han är den billigaste. Ja, just det. Så långt bort ifrån vad han har som möjligt. Sixten, du ska ha den här också då. Ett kvitto på att du äger din våning. Okej. Det är de två första våningarna sålda då. I det här bygget som ändå tagit 30 timmar ungefär. Och lite drygt 100 000 blocks att sätta ut är det faktiskt också. Och med det säger väl jag. Prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, nu tänker jag göra. Hej då!